God morgon på er och välkomna tillbaka till en ny vlogg här på min kanal. Idag är det torsdag den 17 september och klockan är 6:20 och som ni ser, jag är i stallet. Det är dags att morgonfodra och släppa ut hästarna. Hej! Hej älsklingar! Hej! Fröken! You've always felt like a part of you has gone missing. I know it's real, but I'm telling you, it's closer than you know. I'm really trying to keep it cool now. Don't you see that you're a fool? Oh, it's time to open your eyes and let go. Klockan är 6:50 och jag har precis släppt ut alla hästarna förutom Asse då. Planerna för dagen är att jag ska jogga Asse nu på morgonen. Vi ska åka iväg och träna imorgon, så att bara ett väldigt lätt och lösgörande pass idag. Jag ska även fixa hela stallet nu på morgonen innan jag går hemåt. Och jag ska försöka vara ganska så snabb nu på morgonen så att jag kommer hem i god tid. För att jag har väldigt mycket att göra med skolan idag. Plus att jag ska packa. För att jag och Asse som sagt åker till Särö imorgon och ska vara där typ en vecka för träning. Och sen så ska vi ju tävla i Flyinge. Ja, inte nu till helgen utan nästa helg. Så det är en del att packa. Så jag behöver spendera en del tid hemma idag. Men sen så ska jag upp hit i stallet ikväll igen. Eller ja, sen eftermiddag kväll. Och då ska jag och Ella arbeta Karamia. Och jag ska rida struts. Vilket ni ska få följa med på. Och sen så ska jag packa lite med Asses grejer och göra honom i ordning lite inför imorgon. Så det är ett ganska så fullspäckat schema idag och ni ska få följa med så mycket jag liksom hinner att vlogga. Men det är alltid kul att ta med er för ni verkar uppskatta det, så jag ska verkligen försöka. Men bara så ni vet, jag förbereder redan nu. Jag kommer inte få några ridfilmer nu på Asse, men jag kommer få lite film på struts ikväll i tanken. Så att det kommer lite ridfilmer i den här vloggen också. Men jag ska sätta igång och mocka Karamias box och Moltas box där ute. Asses tar jag sen efter jag har ridit av, eftersom han står där inne nu. Och sen tar vi in Asse på gången och gör ordning honom. Nu kickar vi igång den här dagen. Och innan videon fortsätter, glöm inte att prenumerera här på min kanal. Lämna jättegärna en like och en kommentar. Det betyder jättemycket när ni gör det. Och det är otroligt kul när ni lägger ut på er Insta-story när ni kollar på mina vloggar och taggar mig. Det är så kul att se hur det ser ut när ni kollar på mina videor. Toppen! Då ska jag faktiskt ta och sätta på det nya avsnittet av Något i hästväg. Hade jag tänkt. Know you better. The stories you've heard could be you and I. Hey, let me explain it to the reason why it's not us. You know there's no one else than me you trust. You know it's truth deep inside. Won't you let it go? Sick and tired of seeing you in pain. Your head's in a haze. Won't you lean on me? I'll catch you if you fall. So take a leap of faith. Your fixed ideas clouding up your mind. Won't stop until common sense applies. The sun illuminates ahead. Need you to let go. You out to come once. Just give me your oh, we gotta let go. Let go. Nu har jag och Assisen precis kommit in ifrån vårt ridpass och det gick faktiskt jättebra idag. Som sagt, jag jobbade verkligen bara lösgörande. Låg och lång form med fokus på att han liksom verkligen skulle stretcha ut överlinjen och
söka sig nedåt och framåt. Och han kändes faktiskt jättemjuk och fin i kroppen. Kändes väldigt avslappnad. Jag gjorde så att jag red i princip hela tiden innanför spåret. Några meter innanför spåret. För att han inte ska falla ut på staketet. Utan han verkligen är rak under mig. Och att jag liksom stöttar upp honom med mina ytterhjälper. Så jag gjorde en del övergångar. Ganska mycket övergångar travgalopp. Där på fyrkantsspåret. Några meter innanför spåret. Och sen så gjorde jag även en del serpentiner. För att verkligen liksom mjuka upp honom. Och böja igenom honom. Och så gjorde vi väldigt mycket skrittarbete också med skänkelvikningar, framdelsvändningar och bakdelsvändningar. Så att nu tror jag verkligen att vi har mjukat upp kroppen inför morgondagens träning. Och jag tycker att det är väldigt liksom, att det känns viktigt att lägga in sådana här pass när jag verkligen fokuserar bara på lösgjordheten och avspänning, liksom avslappning. För att vi börjar ju liksom mer och mer sätta lite anspänning i träningen. Vi lägger in mer och mer samling och då ökar ju liksom kraven på honom och det blir mer anspänning. Så jag tycker att det är väldigt viktigt att man liksom inte alltid rider med mycket anspänning utan man verkligen kan få dem att spänna av också. Man vill ju att de ska liksom vara avspända i arbetet. Ja. Så jag tycker att vi fick till ett bra pass helt enkelt. Och nu så ska jag göra i ordning honom och släppa ut honom i hagen. Mocka hans box, sopa gången och sen ska jag gå hemåt för att gå i skolan. Sånt är livet. It's not that I don't care. Need to shut down to keep you out of my mind. Strange to be here alone, yeah. Place that we used to go all the time. I need to do this alone, so just stop calling me up. Just realize that we're done, don't come back. And I need to do this alone, so just stop calling me up. Just realize that we're done, I won't come back. I have dreams about us. I just want it to stop. Because I'm... Hej på er! Nu är klockan faktiskt 7:20 på kvällen och som ni ser så är jag här uppe i stallet igen. Jag har precis varit med när Ella har ridit Karamia och nu så har jag tagit in Struts här på gången för att jag ska ta och rida honom. Jag ska rida honom i paddocken nu och sen så ska jag packa inför imorgon då jag åker och sen så ska jag göra i ordning Asse lite inför avfärden imorgon. Så jag har ganska så mycket att göra så att jag hinner inte prata så mycket mer. Men ni kommer få se ridfilmer från när jag rider Struts. Och ja, ni får ändå hänga med lite under kvällen även om jag kanske inte hinner prata så mycket mer. I just want it to stop. Because I miss you so much. I miss the way we touch. And I need to make it stop. Okej, då var det dags för mitt ridpass med Struts och lite kort info för er som inte riktigt har koll. Struts köpte vi för typ knappt 4 veckor sedan så han har inte varit hos oss länge. Han är inte min häst utan min syster Ellas häst och tanken är liksom att han ska bli hennes framtida liksom, hopphäst. Och han är bara 4 år gammal och det här är andra gången jag sitter på honom. Men det som jag i alla fall tycker är lite svårigheten när jag rider honom som man liksom får jobba på det är att han ska liksom driva på jämnt framåt och ta för sig, arbeta genom hela kroppen och även att han ska liksom bära sig själv. Han är ganska lång, liksom ganska lång i kroppen, ganska lång hals så att jag upplever liksom att det är ganska så mycket att hålla ihop och sådär. Men det är också viktigt att han får träna på att liksom hålla ihop sig själv i kroppen. Och det är där han inte är så stark tycker jag. Utan han tappar liksom lätt balansen från bakbenen och hänger sig lite i handen. Eller blir lite lång och gör sig lite lång. Så jag tycker att vi liksom behöver jobba mycket på att han ska orka hålla ihop sig själv i kroppen. Och bära sig själv där. Men sen så är han ju som sagt också bara 4 år så att... Ja, det är ju inget konstigt att han liksom är lite obalanserad och lite valpig och så. Och sen som sagt, det här är ju andra gången jag sitter på honom faktiskt bara. Så att jag känner ju verkligen att jag inte har hittat så mycket knappar på honom. Eller liksom kommit på hur riktigt jag ska rida honom.
Så att vi håller ändå på att lära känna varann och jag kommer inte att rida honom så ofta som att det är Ellas häst liksom. Men jag tycker att det är väldigt kul att jag får rida honom lite när Ella inte kan. Och här så har vi börjat med lite galopp och jag fick inte bästa känslan här i början av galopparbetet. Jag tyckte att han kändes liksom, ni ser takten i galoppen blir inte så bra. Jag blir liksom lite fast i handen för att jag just känner att han inte bär upp sig själv utan att han är lite fast i handen och jag får honom inte riktigt liksom självbärig och mjuk här. Och jag får honom liksom inte riktigt ärligt genom hela kroppen. Så jag hade inte bästa känslan här i början av galopparbetet som sagt. Jag jobbade på med lite liksom tempoväxlingar och följde fyrkantsspåret och varvade det med lite volter och sådär. Men jag kände inte riktigt att jag fick den känslan som jag sökte efter. Så då gjorde jag så att jag började göra lite övergångar från skritt och galopp. För att det tycker jag är en övning just som stärker hästens liksom galopp väldigt mycket och hjälper mig liksom som ryttare att få ihop hästen lite bättre och få den lite bättre på sina bakben. Så jag gjorde så att jag gick på en stor volt och bara gjorde, som sagt, jag galopperade, bröt alltid skritt och gjorde galoppfattningar från skritt och upprepade det då. Och själva övergången är absolut inte perfekta, som ni ser. Men jag tyckte att det här arbetet hjälpte honom väldigt mycket att få komma ihop i kroppen. Och alltså jag fick i alla fall känslan av att han bar sig mycket bättre och att han kom under lite mer med sina bakben och slappnade av lite mer. Så jag fick en mycket, mycket bättre känsla här i och med, eller liksom efter det här arbetet. Men som sagt, själva galoppfattningarna är absolut liksom inte felfria. Men jag la inte jättestor vikt vid att själva övergångarna var tvungna att vara helt perfekta. Utan det jag tyckte om med det här arbetet var att jag liksom fick bort honom lite från handen. Och som sagt, han kändes mer ihop i kroppen och att jag tycker att jag själv kom till bättre ridning. Ja, så jag tyckte han jobbade på jättebra här faktiskt. Jag fick en väldigt mycket bättre känsla. Känns som att galoppen blev liksom bättre kvalitet på den också. Lite bättre takt och lite rundare språng. För att hans galopp är ju som sagt inte jättestark just nu. Den behöver bli liksom rundare och få bättre takt och så. Men jag tror att ja, man får ju bara jobba på att stärka upp honom här. The edge of the water. Efter att vi hade jobbat på med övergångarna i andra varvet också så la jag ner honom lite här i formen, släppte ut tyglarna och såg om han ville sänka sig neråt framåt och om han bar sig själv här. Och här tycker jag ändå att han, om man jämför med när förra gången jag red honom, så stretchar den här mycket, mycket bättre. Och liksom när jag länger ut tyglarna så bär han sig fortfarande upp sig i kroppen mycket bättre själv och bara liksom kastas inte ner i handen. Så att det tyckte jag ändå jag fick lite kvitto på att vi fick igenom bättre arbete idag än förra gången jag redan om. Och det känns ju ändå som framsteg. Så att jag är faktiskt väldigt nöjd över struts idag. Och jag tyckte det kändes som att vi liksom lärde känna varandra ännu ett steg. Jättekul att rida honom. I don't know for how long I can carry on. Pretending that everything's on. To
wash away the pain. The devil spread on my name, but the touch from a warm wind. Så hörni, klockan är 19:30 och jag har precis kommit tillbaka med Struts från ridpasset. Jag tycker att Struts sköts jättebra idag. Det var ju på andra gången jag red han faktiskt, men jag tyckte han kändes bra. Men nu så står han inne på spolspiltan och väntar på mig. Han behöver en dusch för han blir ganska så... Åh herregud. Han behöver en dusch för han blir ganska så svettig. Så jag ska gå in, duscha av honom och sen så måste jag... ta och packa lite inför imorgon som sagt. Det blir en ganska sen kväll, men mamma, bästa mamma är här och hjälper mig. Vi ska verkligen försöka jobba på effektivt så vi kommer hem i bra tid ikväll ändå. Men ja, jag är faktiskt jätteglad över Struts. Det var superkul att rida honom. Det är dags att avsluta den här vloggen. Jag och mamma ska åka hem. Som vanligt, tack så jättemycket för att ni har kollat. Det är jättekul att ni vill hänga med på mina dagar. Och jag blir superglad när ni likar, kommenterar, prenumererar. Det betyder verkligen jättemycket. Men ja, allt är klart i stallet som sagt. Vi ska åka hem. Och ni får ha det så jättebra så länge, så syns vi i nästa vlogg. Hejdå!